här prata om live som bollsport. Vi kommer komma in på vad vi menar med det här. Men först ska vi presentera oss själva, kanske. Jag heter Josefin Westborg. Jag driver Göteborgskontoret av Liveverkstaden. Och har liveat i typ 15 år, tror jag. Men också som sagt livear i jobbet. Så jag livear väldigt mycket och tänker väldigt mycket på live. Det blir lite av en yrkesskada efter ett tag. Och den yrkesskadan resulterade bland annat i det här som ni kommer att göra idag. Och jag heter Carl Oblom och jag har jobbat lite på liveverkstaden. Men jag tycker framförallt att jag har svårt för att spontant fatta interaktioner på live. Så att jag måste så här, tänka ut dem. Så det är lite min ingång till det här. Att jag har försökt strukturera upp det för att nå någonting som jag lättare kan se på. Inte live design utan vad är det liveare gör. Det är lite så att jag upplever att det finns ett problem inom live. Och det är att live är en skill. Men vi pratar inte om den här skillen. Vilket gör att det blir en tyst kunskap. Och det blir jätteproblematiskt. För då är det väldigt svårt att lära sig något som man liksom bara så här ska kunna plocka upp med de små tysta hemliga signalerna. Det är inte så fair. Oftast säger vi bara, det är inga problem. Alla spelar sin roll. Och sen blir det en jättebra historia. Det kan funka om man åker kanske på ett så här finskt live eller ett tjeckiskt live med extremt hårt skrivna karaktärer som är så här 40 sidor långa. Men så som live i Sverige ser ut för det mesta så funkar det här ganska dåligt. Framförallt så märker jag detta när jag är ute i skolor och livear mycket med så här 30 glada 11-åringar som inte har en aning om vad live är. Så säger jag, spela din roll så får vi en svinbra historia. Det är en lögn, det blir inte en bra historia. Det blir inte alls bra. Så att vi försöker styra det här delvis i design. Men vi tänker att så här ska det inte behöva vara. Vi borde kunna prata om det här istället. Så vi satt hemma på vår kammare, jag och Carl. Tekniskt sett att vi inte är någon av våran kammare, men ja. Och pratade om det här och insåg att vi kan förklara det här, vad vi har tänkt i alla fall. Det kanske ni tycker vi har fel. Det kommer vi till också. Men vi kan förklara det här med en liknelse. Vi tar en liknelse som alla kan relatera till. Framförallt lajvare, vi tar sport! Ja, bollsport dessutom. Jag vet inte, det kändes smart at the moment. Någon gav musik som exempel, det kan vi kolla på senare i morgon såhär, ja. Efter det här. Såhär, ja. Kan det funka? Precis. Det blir lättare att relatera. Ja, och vi ser lite live som en bollsport. Där alla vi som är på livet, vi spelar i samma lag. Vi spelar liksom inte mot någon annan så, utan vi är alla i samma lag för vi vill alla få en fet rolig upplevelse. Vi har liksom samma mål, vi spelar i samma lag. Det är också så att vi på något sätt spelar i samma lag men ändå med, men också lite mot de andra spelarna i vårt eget lag. Det är väldigt snurrigt. Men så är det. Och det vi vill komma åt här är ju att titta på live och kunna bli den här sköna, ni vet man ser de här på TV ibland som står och bara, då har vi då planen här, gänget. Ni ser här. Och så ska vi liksom springa. Men om de kommer blocka. Så här, det här är vad vi vill kunna få till. Fast med live. Och titta på den här. Men för att överhuvudtaget kunna börja prata taktik. Så måste vi ha en uppfattning om. Vad är det för regler egentligen? Vad är det här för sport? Hur många steg får vi ta innan vi måste släppa bollen? Och det är lite där vi tänker börja. Vi tänker prata om teknik, om delarna i spelet. För att ska det ens bli ett spel så måste man passa. Så. Vad är då en boll? Det här var det. Sponsrad av text. Vad är en boll? Det är spelarinitiativ, en interaktion, en förändring i berättelsen, en order eller en utskällning till exempel. När jag går fram till dig och skriker på dig så kastar jag en boll på dig. Eller till dig. Vi kommer till att kasta på någon senare.
Men att kasta till någon. Det är att skicka vidare någonting, en berättelse eller ta ett initiativ. Alltså. Det är farmålig. Och bollar kan man göra lite olika saker med. Man kan till exempel erbjuda någon en boll. Då kan man tänka lite här. Nu är det som en hund. Man bara, titta här, titta här. Kolla, kolla. Jag har boll, jag har boll, jag har boll. Boll, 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 boll. Så det är då erbjuder jag någon en boll. Så. Vilket då i livesammanhang skulle motsvara. Ja, jag är ju bara en träl, men jag råkade ju höra att all prinsen och prinsessan skulle mötas i London. Nej, för jag råkade bara höra det här. Oj, och jag kastade den här bollen. Har ni hört vad som hände? Lägger vi upp den lite fint. Och det är ju helt enkelt att visa på att det här är någonting att spela på. Här finns någonting som man kan göra på live. Här finns en möjlighet som kan hända. Men jag kan ju också då faktiskt försöka få någon att fånga en boll. Hallå. Och då är det ju en ganska bra grej att jag visar att jag har fångat den. Så att jag inte bara tar den här informationen och själv sätter mitt hörn och håller på den. Utan att jag på något sätt visar att jag har tagit emot och sett vad du tog för initiativ. Så att det skulle kunna vara om Karl står här med sin trällboll och bara... Du är träl! Står du här och går med skvaller? Va? Va? Vad sa du? Var skulle de träffas någonstans? Ha? Vet du inte? Det är nog bäst att jag tar reda på det här. Jag tar den här. Men jag kommer också säga till din husbonde att du går med skvaller. Kommer jag ta den här bollen. Tydligt den här interaktionen. Det är lite tråkigt om 40 pers går förbi och bara, jag hörde det där, men jag visade inte. Sprider alla ut sig och så står den där trälen bara, men ja då, jag hade ju massa kul att erbjuda här. Och så spelar alla de här 40 andra personerna, men trälen får jättepå. Så då har vi erbjudit och vi har fångat en boll. Men, man kan ju också passa vidare en boll. Du får passa på den. Åh, där! Kolla. Du behöver inte göra någonting just nu. Det är ingen press så. Att ta ett initiativ i berättelsen. Jag fäller ut någon. Jag frågar någon om någonting. Jag skickar vidare information. Och i det här exemplet skulle det kunna vara till exempel. Jag letar upp en ors. Och sen säger jag att... jag hörde att orsprinsessan, hon skulle minsann ha ett hemligt möte med alvprinsen hon. Säger ni om det? Ja? Ni orser. Så att jag tar den här bollen och passar vidare. Jag ser till att den distribueras. Jag involverar någon mer. Då jag passar vidare. Gärna någon som har en så här, personlig knytning till det här dilemmat. Det är lite intressant här på ena sidan i den här tvåpartsmötet. Men till det här. Här ligger en alldeles vilande, död, ensam, liten boll och bara ligger. Som ingen tänker på eller spelar på. Det bara ligger där. Alldeles. Ja. Ensam och ledsen. Ska det vara så här? I det här exemplet så handlar det om att hålla på information. Och avstå från att agera. Det vill säga, jag får reda på vad de ska ses någonstans, det här hemliga mötet mellan orsprinsessan och alvprinsen, men det här är ju asfett. Så jag tänker ha den liggande så här borta, min lilla boll. Så tänker inte jag säga det till någon, för det är ju ashäftigt att jag vet vad det här mötet är. Och det är ingen annan som vet. Så jag tänker ha det för mig själv. Fan vad synd att jag inte ser att du vet. Det här händer på live. Det är inte optimalt, kanske. Får man fråga? Absolut. Om man då tycker att den där informationen faktiskt är väldigt ointressant eller fel eller konstig eller något, alltså, man tycker verkligen att den ska dö. Man tänker inte när ta bort den där bollen från banan så.
Får man det? Alltså, visst, man hejdar ju spelet, men kan man ändå passa på något vis att man själv inte vill? Om du tycker att det inte är intressant för dig så kan du ju alltid ge det till någon annan. Ja, utan, men om det liksom sabbar min... Jag är verkligen ingen skvallrig typ, så det sabbar min karaktär om jag skulle skvallra. Kan jag fuskskvallra på något sätt? Då skulle jag till exempel råka skriva det på en lapp och råka tappa den på världen. Hoppsan! Eller berätta den för jag någon som du verkligen litar på. Jag skriver min dagbok och lägger, ja. Så. Se till att det ändå bollen inte ligger och dör utan kommer i rummet, även om jag inte ser den. Sen så finns det också en risk att det här händer. Ja, ta den här också. Och den. Ja. Det är när man... Nu tappar jag alla bollar. Det är när man ligger och drunknar i bollhavet och dör, sakta men säkert. Ofta i en statusposition eller en spelfördelande roll man ska skicka ut order till folk och sånt. Och alla kommer med information. Jag har skickat ut 7 spanare och alla kommer tillbaka. Det här händer, det här händer, det här måste vi göra. Okej, jättebra. Jag har koll på alla trådar nu. Den och den, men först måste jag den och så kommer mer information. Så att bara drunkna av över in... Eller för mycket bollar som man inte kan hantera. Och i det här exemplet vi pratade om så skulle det här gå vara att jag får en massa info från olika personer. Så jag vet nu, var ska paret ses? Jag vet vad de båda andra grupperna har tänkt göra för att stoppa det här. Jag vet också vilka politiska konsekvenser det här kan få. Och tänker att jag kan säkert lösa det snart. Men jag ska bara, först ska jag ta reda på mer. De skulle vara där, så jag bara, fast jag ska bara... Ja... Och så behöver jag lite mer info när jag agerar. Så att jag sitter här i bollhavet. Själv, ensam. Med alla bollar. Det är också en ganska vanlig situation. Och det här hänger ihop. Nu tjuvsnor jag lite saker, tänkte jag sen. Men jag tycker det funkar så bra. Men vad det innebär att spela högstatuskaraktär. För att spela högstatus. Ofta är man väldigt rädd för att säga shit. Ska jag klara det här? Kommer folk köpa att jag är så här ascool och jättehäftig? Men det är oftast inte problemet. Utan det är snarare så att ju mer högstatus jag är, desto mer kommer folk automatiskt komma till mig för att be om hjälp. Och komma och liksom leverera massa bollar på mig. Så här. Och då finns det en risk att jag tänker, men jag löser den här. Och sen löser jag den här. Och sen, och sen, och sen... Och då blir jag fast i bollhavet. Och då måste jag få de här vidare. Vill du det? Nästa! Och då hamnar vi i... You get a car! You get a car! You get a car! You get a car! Woo! Där hamnar vi då. Det är så himla härligt. Vi passar flera bollar. Då löser vi det här problemet. Ja. Så är det här exemplet. Så skickar du ut en person och pratar med alverna, en med orcherna och en till mötesplatsen och så vidare. För att få folk att agera på det. Och ge dem möjlighet att ta egna initiativ. Inte så här, gå ut och ta reda på det här och kom tillbaka till mig med just den här informationen utan att ha kul själv. Utan, gå ut och lös det där. Gå ut och ta ett initiativ där. Fixa det här. Jag fick det här problemet. Varsågod, ni löser det här. Plupp. Ditt problem. Supersmart. Då kan man också bli arg på dem. Ingen, såklart. Se till att spelfördela, skicka vidare bollarna. Det är väldigt, väldigt viktigt. Sen, nu behöver jag lite. Det är nästan så man kan tro att jag kan någonting om det. Men jag kan också så här, ibland bara, åh, här har jag en boll. Och jag har flera som vill göra så, men om jag bara... Hepp! 2 bollar! Woo-hoo! Jag delar upp den i flera bollar. Att då generera mer spel av det spel som du redan fått att arbeta med. Så det här exemplet skulle du kunna innebära. Att jag bara, men okej, okay, jag måste ha koll på orcherna. Och jag har flera bollar. Du, här, gå och spionera på orcherna. Du, gå och spionera och se till att hon sköter sitt jobb. 2 bollar, smack. Då har jag gjort en händelse till 2 och fått flera.
kunna göra saker. Det är en väldigt bra grej. Till flera av de här kan ju kännas ologiska för ens roll. För att säga, men det här gör jag som spelare för att sprida spel till andra spelare för att det ska vara kul för fler. Även om en som du till exempel säger, men jag är inte den som skvallrar eller någonting sånt. Vår förhoppning är ju att när man ser det här lite mer, eller ser liksom potentialen i olika handlingar och så blir det lite automatiserat. Så istället för att få en möjlighet av så här, men det här är min karaktärsgrej, så kanske man kommer på så här, fem olika varianter. Ja, men alla de här är mer eller mindre passande för min karaktär. Fast den här ger ju faktiskt spel till ganska många. Så att ni får fler möjligheter att se liksom spelarinteraktionerna och inte bara karaktärsinteraktionerna. Sen händer det också ibland på lighten. Man går runt och så bara, ja, nej men... här ligger en boll. Hoppsan, den tar jag. Så, alldeles ensam. Och det här är ju inte samma som att hålla på en boll för sig själv. Det här är att hitta en... plocka upp en boll. Som liksom ingen riktigt har tänkt på. Bara gå förbi och så här, uppmärksamma något i spel som är lite förbisett. Som kanske inte riktigt är medveten om alla gånger. Till exempel att, om vi går tillbaka till vårt exempel här då. Inom alverna så har vi en grupp som är kända för sina hjältedåd och äventyr. En av berättelserna handlar om hur de blev räddade ur en knipa av en liten grupp med mystiska varelser. Det var mörkt och de visste inte vilka det var, men tack vare detta kunde de sedan göra stora hjältedåd. Och så inser jag att vänta lite den här beskrivningen av en liten mörk mystisk. Den här beskrivningen du gav av de okända som hjälpte er. Passar inte det? Skulle inte det kunna vara orcherna? Det tycker jag att det låter som. Man lockar upp det och bara lockar in det. Jag måste få berätta det andra exemplet för jag är så extremt förtjust i det här. Vi körde ett av våra Leverage on Life. Med en grupp människor från ett gäng olika kommuner. Där en av rollerna som en person hade fått var så här: du är gift med den här personen. Men den personen fanns liksom inte på livet. Och när de sitter och spelar så plötsligt säger den här personen så här: nej men ni tycker att ni är jobbiga mot mig. Det är faktiskt synd om mig för min man har lämnat mig. Och jag säger: oj, här kom det en oväntad boll. Här bara hittade hon på honom. Och så fortsätter spelet. Och sen 10 minuter senare kommer jag och lägger in en bild på så här: det här är en person som är eftersökt, som vi vill ha tag på. Vi vet att ni är skyldiga. Var på en annan person tittar och bara: men du, inte det där din man som är här? Så himla snyggt. De bara: den här bollen la du här borta för en stund sedan. Jag tar upp den och bara... fantastiskt, aldrig lajvat innan. Helt briljant. Jag bara, det här, gud vad mustigt. Så. Och, ja, jag håller på lite med improteater och då pratas till exempel om att vi skapar en berättelse där vi inte tittar framåt utan vi tittar tillbaka. Vi kastar ur oss en massa information hela tiden och så här, berättelser och så. Men om du då kan bara titta tillbaka, den där grannen du nämnde igår eller den där saken du hittade, något sånt, du plockar tillbaka som tidigare bara var fluff, någon bakgrundsberättelse eller någonting sånt som bara finns i förbifarten eller någon kokande konflikt som egentligen ingen bryr sig om eller så här. Och så bara plockar man in det och gör det till spel och inte bara bakgrund. Så har man skapat en ny boll från någonting. Nästa steg, det är för sådana som mig. Fin boll jag fick av dig. Att av någon anledning inte utföra det du sagt att du ska och därför stoppa spelet. Du har lovat något och sen gör du inte det. Jag har lovat att säga till Alfprinsen när det börjar bli dags för mötet med prinsessan. För jag behöver vara prinsens ursäkt till varför prinsen lämnar alvernas läger. Men när det börjar närma sig så hamnar jag i den här härliga romantiska scenen här borta och bara: den här alprinsen. Ja. Så. Det är jättejobbigt för alprinsen som liksom står där och förväntar sig att du ska komma för den här scenen. Men jag har så härligt här borta. Det är himla fint.
Eller även i... Så här, jag har lovat att mobba dig under ett live. Ja, vi bestämt innan. Ja, ja, nu visste Alma lite med lindringen. Han kan ha ett exempel. Ja, jag lovar att mobba dig och sen så glömmer jag bort det. Tänkte, men det var ju kul att så här, planera lite spel som kanske händer. Och sånt. Och du bara, men jag är ju mobbad, det är ingen som mobbar mig. Det syns inte, jag är bortglömd. Ja, mobba mig, någon snälla. Ja. Vilket också kanske är mellan grupper, att olika grupper har ansvar för att den här gruppen ska mobba den här gruppen som ska mobba den här, så har vi liksom en fin cirkelmobbning så. Men om någon då bara säger nej, men vi tyckte det var gött så vi mobbar varandra istället. Då lite så här faller liksom resten av skeppet. Och det är lätt att inte se, för man har ju gött i mobbning liksom. Så där som vi lajvade. Och då behöver man se att nu tappar jag lite bollar här. Sen har vi den härliga punkten. Jag vet inte riktigt, jag tänker inte... Kom igen då. Vad gör du? Det där vill jag inte. Svina en mål i ansiktet kallar vi det där. Jag är inte riktigt med och faktiskt svina en mål i ansiktet. Uttryck för mig, men det är för det. Ja, för mig är väldigt göttbort. Inte bort det så länge. Att jag liksom kastar en... sanning eller spel i ansiktet på dig som du inte riktigt har bett om eller inte är okej med. Under min romantiska scen på värdshuset så hör jag att en person säger att hen blev lämnad av sin fästman. I samma stund så kliver in en person genom dörren på värdshuset, varpå jag skriker upp och pekar: där är han, fästmannen som lämnade dig! Personen som kommer in bara: va? Det blir jätteobekvämt. Har inte möjlighet att riktigt säga nej, det var inte jag. Jättekonstigt. Har inte kunnat välja att vara med i det här eller kliva ur, utan blir liksom satt i en position som inte är så himla bra. Det händer också en del. Jag får vara lite försiktig med. Ja. Står jag här med mina bollar och bara, ja, nu har jag skickat iväg dem så här. Ni känner att det behövs lite att göra, men jag är... skapar en ny boll! Det var jag som sydde en boll, ni såg det va? Så jag kan skapa en ny boll också. Du läser av berättelsen och ser att det saknas någonting i den. Så här, vi har den här kartan, men alla bara spelar här borta. Det saknas liksom något här, så du skapar nytt spel för att lyfta upp någonting. Orsprinsessan kommer nu gråtandes till mig. Hennes nya make har blivit förvisad av orserna. Och hon är helt utom sig. Men jag får en idé. Så jag erbjuder henne ett gift som får henne att se ut som om hon vore död, för att hämnas på sin familj för vad de har gjort mot henne. Så jag spelar in ett gift som inte var med från början. Mm. Här behövs det någonting. Det saknas ett item eller en funktion eller något sånt. Då bygger vi den. Och så plötsligt finns det. Det var grunduppsättningen på våra exempel som vi utgår. Så vi tänkte att ni en liten snabbis nu ska prata med personen bredvid er och se om ni kan komma på någon gång när ni har stött på ett av de här exemplen i spel själva på live. En situation när ni har stött på någon av dem. Jag ska snabbt nämna, vi har erbjuda placera en boll. Ska vi skriva upp dem? Ja! Fick ni börja lite. Okej, så nu har vi lite så här. Någon som har något särskilt tydligt exempel som man vill dela med sig av? Jag kom på
på scenen där man så att säga bara släpper en boll fast man egentligen ska göra det, vilket var det? Tappar boll, tror jag. Alltså bara skiter fullständigt det. Jag hade fått väldigt tydlig instruktion om att jag spelade kungens högra hand och kungen skulle mördas under live. Och min uppgift var att se till att detta skedde. Men när då den där mördaren kommer mot kungen med dragets svärd, då har jag blivit så bra kompis med kungen så jag kastar mig framför kungen. Jag räddar kungen och hela kroppen bara faller. Och jag med den. Ja, precis. Och nu har vi lite så här koll på vad är reglerna, vad är det för bollar vi pratar om. Så då kommer vi hit att vi ska kunna börja titta på taktikskärmen. Så att vi kan se att ja, men, om de kommer här och passar uppåt och så får man studsa lite innan man kör bollen vidare ner här och så ner och så vidare, studsa, dribbla. Och så kommer vi hit och så oj oj en gurkburk på slutet och så har vi fått en abborre som slickar på en apelsin. Referensgrupp, det är alltid roligt. Jo, någonstans handlar det ju om att men hur kommer jag till den här punkten när jag kan läsa av spelet? För mitt i live så är det ju ganska svårt att bara så här. Nu ska jag ta ett stopp. Nu ska vi se vad som händer. Det är liksom, man är ganska uppe i det här som händer. Så att vårt tips är att vi har tagit fram några grejer som kan vara så här. Det här kan hjälpa till att börja liksom kunna göra det här. Analysera live efteråt. Om du var på ett live, börja fundera så här. Okej, vad var den fetaste scenen jag hade på det här livet? Vad var det bästa jag gjorde? Okej. Varför var den så bra? Vad var det som gjorde att den blev så bra? Vad var det som gjorde att den funkade? Vilken var min sämsta scen? När blev det pajigt liksom? När funkade det inte? Varför funkade det inte? Vad kunde förändrats i den här scenen för att det skulle fungera? För det har man ofta ganska svårt att göra när man är liksom mitt i det. Men börjar man göra det efteråt så kan det börja bli lättare. Då kan man känna igen det. Sen om man är mitt i det, man har gjort det här lite grann. Jag skulle också säga våga gå off. Alltså, ja, och vet och ha koll på varför du vill göra det. Inte bara gå off och hänga liksom med kompisar utan säga jag vill gå off för att kolla av det här. Eller jag tycker att det här inte fungerar, vi måste styra upp det här gruppspelet eller sånt. Ha en plan för varför. Det ska man inte vara alls beredd för. Jag hörde nu på Knutpunkt var några som pratade om det. Jag tyckte de sa det så fint. De sa att lajva det som att dyka. Vi vill vara liksom inne i lajvet och leva i den världen och vara under ytan. Men då måste vi liksom upp och ta lite luft för att kunna dyka ner så där göttigt i det. Och det är de här när man dyker upp liksom och bara... Och så kollar man lite. Ja. Men okej, jag hade behövt lite mer av det här för då kommer jag lite djupare. Okej, bra. Och så dyker jag ner igen. För då blir det väldigt härligt. Och är vi många som försöker göra det här lite så kommer det inte behövas att man gör det särskilt mycket. För att få det att börja liksom kunna ligga under mer. Var i det. Det är bra. Också kolla av med R eller läsa på hemsidan. Okej, vad är det här livet vill uppnå? Vad handlar det om? Jag fick den här idén om den här svinfeta bollen. Okej, funkar den till vad det här livet ska ha på fokus? Eller är det här bara en fet boll men som liksom går åt helt fel håll? Kanske jag ska vänta med den? Eller se om jag kan vrida den så att jag kanske kan få den att passa in åt det här hållet. Istället börjar så här, kan det här bli bra? Och också för att krångla till det ännu mer så... Finns det olika färg på vilken boll man föredrar att spela med? Så om jag sitter här med en orange boll, bara... Spel sånt? Nej. Inte riktigt. Okej. Okay. Du gillar inte mobbningsspelet. Ja, men då kan jag skicka den till dig istället. Här. Ja, vad kul. Då kan vi spela lite. Och så kan jag säga att ja, men den där gula bollen, det är inte något som jag tycker är kul. Men jag vet att vi spelar den här bollen, jag tycker det är intressant. Så kan jag försöka föra ihop ert spel...
tema eller fokus. Så att man kan ju ha ganska olika typer av larp man gillar, även alltså olika spelstil. En del tycker att det är jättegulligt att bara, jag vill ha så mycket blid som det går, typ jag. Vissa är såhär, gud nej, jag vill inte ha blid, det är inte det som är fokus för mig. Jag vill ha spännande äventyr. Det betyder inte att vi inte kan ha ett intressant utbyte på livet. Men det kanske inte blir lika långt. Och försöka lära mig att känna igen att, okej, nu har vi olika färger på våra bollar här. Men vi kanske kan få att de touchar lite snabbt och sen tillbaks och så vidare. Så att vi ändå kan få ett utbyte av varandra utan att de bara så. Så att man ska, det är också en sån sak att kunna känna igen lite. Och för att börja känna igen det här så tänker jag att det är ändå så att vi jobbar ju på något sätt med berättelser. Och man brukar säga att det finns bara ett visst antal berättelser. Alla berättelser är redan berättade. Vi bara berättar om nya sammanhang, sätter det nya kläder på dem, men det är egentligen samma berättelse som går om och om igen. Så man kan ju lära sig att börja känna igen de här. Så att när jag ser att Carl kommer och är upprörd och pratar om hur hans flickvän på livet har varit otrogen, då kan jag säga, okej, det är en otrohetsaffär. Okej, vart tror jag att den här berättelsen är på väg? Vad brukar de här berättelserna röra sig i ungefär för område? Så kan jag ställa lite frågor och bara, hur känns det? Är du arg eller är du lättad? Eller, och försöka ta reda på vad är det som händer här? Hur kan jag passa den här bollen vidare i en riktning? Och jag menar, det är också så att ibland så läser vi av olika och jag skickar den i en annan riktning. Det behöver inte vara fel. Then magic can happen. Men jag är ändå så här, jag försöker känna av lite. Och där är ett svinbra verktyg att titta på tv-serier. Och bara så här, vart tror jag de är på väg med den här berättelsen? Vad tror jag händer i den här berättelsen? Och försöka börja liksom se lite så. Här, antingen kommer de bli lyckliga och så löser sig det här. Eller så blir det olyckligt, sen blir det en hämndberättelse. Eller så dör alla. Vi får se. Men jag tror någon av de tre. Sen utvärdera och se hur det tog sig dit. Och har man lite lyx, så att man har en möjlighet att man sätter upp live. Det finns ju många färdigskrivna live som man kan sätta upp som man själv inte har skrivit, som man bara har läst. Då kan jag tipsa om att säga, läs igenom, manus är ju helt fel ord, men skriptet för livet. Och så här, okej, vad tror jag kommer hända ungefär i den här berättelsen? Sätt upp livet. Se vad som händer och bara, oj, de här sakerna var jätteoväntade. Det här var ungefär som jag tänkte mig, det här var inte alls. Och börja tänka, vad kan det bero på? Och det här är ju inte att allt ska vara exakt förutsägbart. För det kommer aldrig vara. För vi kastar bollar, rullar och huller. Och det händer. Att ibland vill man olika saker på live. Det är inte hela världen. Men det känns som ganska mycket av det här handlar om att man inte vet vad vi tittar efter. Vi pratar inte om det här. Och då är det väldigt svårt att veta. Så om ingen har sagt till mig att om jag är högstatus kommer jag hamna på bollhav. Och behöver skicka ut de bollarna. Hur ska jag veta det? Jag kommer bara sitta där och liksom bli dränkt i bollhavet och bara, hur ska jag hinna lösa allt det här? För det är ingen som har sagt det till mig. Så ja, det är lite vår ingång i det här. Anledningen till att vi började göra det här på prolog är att från början så har vi skrivit en artikel om det här i senaste Knutpunktsboken. Den finns gratis online som pdf. Så där kan man läsa allt vi har skrivit om det här och lite bakgrund på engelska, men faktiskt läs bakgrund då. Så den finns gratis att ta på. Så det är vad det grundas i. Och när vi är klara här idag så kommer vi gå vidare till en annan lokal, tror jag. Jag vet inte ens vad vi ska vara. Jag tror det är samma. Okej, vi är kvar här. Vi kommer ta en liten paus och sen kommer vi köra vidare här. Och prata om, varför har vi fel? Är det inte en boll? Är det en puck? Om ni bara, nej, så här funkar det. Så här, det här har jag sett. Tycker vi är jättehärligt, för då kan vi utveckla det här. För vårt mål är att kanske till nästa prolog faktiskt kunna göra en workshop där vi faktiskt kan öva på de här grejerna. Och få med sig något mer konkret, men vi vill gärna att folk slår lite på oss först och säger, ni har fel! Så vi kan få ut något bättre än det vi har börjat med och få ut här, för att kanske jag kan i drömmen förklara för en 11-åring, gör de här sakerna så blir det asfett live. Istället för att säga, spelar ingen roll så löser det sig.
Så här är de 10 grundläggande live-verktygen. Hur gör vi... Det finns så mycket designfokus och det är jättekul, älskar det. Men jag saknar mer spelarfokus. Hur ger vi verktyg till spelare? Hur pratar vi om det här? Vilka tips finns det? Så. För det här är precis, du kan ha ett live som är designat så att det kan bli svinbra i en uppsättning. Och sen kanske det är totalt nästa uppsättning. Och då handlar det liksom inte så mycket om designen, utan det handlar ju om vilken ingång har vi som spelare? Vad förväntar vi oss? Hur spelar vi livet eftersom vi medskapar? Då blir det här... Ja. Designmässigt så kan du det här absolut sitta ihop med att du måste förmedla i början av ett live. På vilket sätt spelar vi boll här? Ja. Här vill vi att folk passar onödigt mycket. Kasta allt fram och tillbaka, all information ska ut. Eller en annan spelstil. Och så här, nej, men vi vill gärna att ni sitter och suger på er egen boll länge och bara så här, är avundsjuka på det. Eller någonting sånt. Så ja, det... aktbrott är ju ett sätt att styra att folk måste börja tänka. Så att, jag menar, det går ju att göra saker med design, men... Men framförallt kan vi göra ganska mycket som spelare också. Är det någon som har några frågor? Antingen har vi varit extremt otydliga, eller så har vi varit väldigt tydliga. Vi får se om... Långt ner. Ett problem med... Jag tänker att det är en schysst analogi. Men det jag tänker på är att ibland sådär, just det med bollhavet och passa vidare och sådär. Vissa stunder, det är inte alltid att det är så hela, men vissa stunder på ett live kan det vara så att man får en massa bollar, eller några bollar, man har en massa bollar, och alla andra har också en massa bollar. Det finns alldeles för mycket bollar. och det finns liksom ingen som vill ta emot den här bollen. Och så känner jag ett ansvar här, för att du har gett mig en boll som jag på något sätt fått nu och ska ta ansvar för att det inte ska bli taskigt mot dig, men det här är inte en boll jag vill spela på, men jag har ingenstans att ge den. Och jag vet... Så här, vad ska jag göra? Är det ett designproblem? Eller vad är det som är... Vad skulle man liksom... Alltså, en lösning jag hörde på det här som jag gillar jättemycket. Det var någonting de faktiskt... Det var spelarna som införde på College of Wizardry när de hade det här. Och där var det också vissa som inte hade, som man trodde att alla hade. Men det var några spelare som inte hade något. Där hade de sina common rooms som de bodde i, hängde i. Det skulle lika gärna kunna vara vid toaletten. Om jag får en plott som jag hinner inte, jag är inte intresserad, då skriver jag ner den på en lapp. Och sen går jag och lägger den i en skål som är på ett off-ställe. Mm. Eller bara så vet alla det. För då kan jag gå dit och bara, nu har jag lite tråkigt. Och, nej, det var inte min... Och det här lät kul, den här tar jag. Liksom fysiskt bara, här är bollarna. De är i olika färger, vilket vill du ha? Alltså, det tyckte jag var en fantastisk lösning. Det är verkligen så här. Kommentarerna, glassrykten är en ganska vanlig mekanik på typ fantasy live. Man skriver ner en boll. Jag hörde om den här bollen, jag hinner inte ta tag i den själv. Om någon annan vill spela på att Örsprinsessan och Alfisen ska mötas här, gör det. Jag är inte intresserad eller jag hinner inte. Ni hörde det någonstans i din scen. Där tycker jag att det är som en lite sämre variant av samma. För att där är det väldigt svårt att veta, har någon tagit den här bollen eller inte? Om det är ett viktigt rykte så vill jag kanske se om ligger det kvar här. Har det hänt någonting med det här? Så att jag tror att det är så här, gör dassrykte men gör sådana här. Jag har tappat bort min katt, lappar. Gör sådana dassrykte som man river av och tar shit liksom. Men här, det är jäkligt. Då får man gå på olika dass varje gång och kolla vilka som finns kvar. Men det är en varians levling av dassrykten. Jag tror det var Mats. Ja, det finns, jag tänker att ibland så uppkommer det ju bollar som är värda att döda också. Mm. Ett spelarinitiativ, eller en spelarinitiativ som går emot Ars vision och som bara sylar hur mycket bollar i ansiktet på folk som helst. Och det kan ju vara så att när det finns för mycket bollar så är vissa värda att bara döda av för att kunna koncentrera sig på andra. Men är inte det att folk tar med sig fel sorts bollar? Att de kommer liksom dönande med en basketboll på bandyn. Och då kan man ju identifiera att det här är faktiskt en basketboll och inte en bandyboll. Och så kan man lägga den över sargen. Jag tror många gånger bör man också i sådana situationer, om man ser att man har, exempelvis att man har en spelare som är så här, jag kör basket här och kastar på alla bara, nej. Då skulle jag gå till ARK och vara så här, hej, jag ser det här så att inte jag som spelare går in och så här, jag tycker det du gör är tråkigt, utan så här, jag går till Aruba, jag ser problem här. Ni har en överblick på ett annat sätt, för ni är inte i det.
om ni upplever samma sak, kan ni titta på det här och jättegärna prata med den här spelaren som har varit på ingång. Det här kanske är också lite glider åt designperspektiv, men jag tänker också att ibland kan man, eller jag upplever ibland att det dyker upp bollar som är näst inte döda direkt kanske, men som efter att man har bollat runt med ett par gånger så inser man att jag fast för att den här bollen ska liksom lösa ut sig och liksom bli färdig någon gång eller så, så behöver någonting hända som vi alla vet och inte kommer hända på 3 dagar. Det är så här, åh nej, mitt barn är borta! Okej, jag bollade till dig, Var är mitt barn, Jag vet att det barnet spelas inte just nu. Det kommer kanske uppdaget om några år. Och där funderar jag, är det då värt att bara ha ett skafferi som man kan plocka ut den igen? Sitt barn istället. Men, eller, alltså för det blir också... Det kan ju vara intriger som kanske kommer från arv från början eller som är tänkt att få ett visst sorts spel eller få incitativ till vissa saker, men där det är så här, ja, jag har liksom mjölkat den här bollen så mycket jag kan nu, jag vet inte riktigt vad jag ska göra med den längre. En tanke jag haft kring det är att om det är en plott som du inte kan göra något åt, låt det bli en setting istället, eller någonting som påverkar, låt det bli en stämning, som på Marincognitum, folk som är inlåsta på ett skepp i Ishavet i norra Norge. Istället för att så här gå omkring och bara, vi måste lösa det här, få igång motorn och så här. Så bara, men det live handlar om att sitta fast i isen. Vi kan inte lösa det. Låt det istället bli en stämning och jobba på hur mår ni liksom psykologiskt eller så här, av att sitta inlåsta. Använd det till atmosfär istället för att det är en blott grej i sig om ni inser att ni inte går att lösa. Jo, jag tänkte bara, apropå det här som jag tycker var genialiskt, som du berättade om College of Wizardry och bollar i skolan, att i relation till skriva på dassväggen, och det kan ju vara så att om jag har ett bollhav och känner att fast den här kan jag inte ta just nu, lägger den i skolan, men sen löser sig mina andra bollar jättefort, eller jag känner att okej, jag har lite färre bollar, nu skulle jag kunna ta den om inte någon annan har gjort det redan. För nu kanske jag har tid om det är en väldigt viktig boll. Då har man ju möjlighet att se det på något sätt och kolla det. Jag tycker att det saknas en icke-boll. När man inte ser en boll på hela livet. För att människor, om vi tar jättemånga bollar tillsammans. Jag bara så här, nu ska jag ge det till någon annan, men du får inte se. Alltså här, för det har jag råkat ut väldigt många gånger. Vissa personer får inga bollar. Bara. Man ser dem inte ens, man kan inte komma in här, man ser dem inte. Så det är med osynlig boll fast andra delar på den här delen. Ja, det är bara man kommit in överhuvudtaget för folk låter inte se dem alls. Det tycker jag är största problemet i mig. Det är typ en högstoppspersonen på vissa bollar, det är inte bara stopp. Nu hör inte vi vad ni säger. Ja. Precis som här, alltså högstoppspersonen håller väldigt många bollar, vissa personer som andra. Alltså, återigen lite så kopplat till privilegier och allt sånt. Vissa personer får inga bollar. För att folk tänker inte gå igen boll till den där personen. Och det är ju därför att vissa bollar stannar upp och inte kommer vidare. Det är ju därför det blir så viktigt att börja titta efter det här. Nej, det är inte det. De stannar inte upp. Nej, men det kan både vara att bollar stannar upp. Eller att så här, då är massa gånger men jag inte ser dem. Och det är lite därför vi vill prata om det här. För att undvika det. På just College of Wizardry stod jag och var så här. Nu har jag ganska mycket att göra. Men jag har lite muskelspel jag vill götta ner mig i. Jag ser liksom så här plottåget som kommer mot mig och bara, åh gud, nej! Jag vill inte, jag har inte tid. Och så ser jag en person som står där borta och liksom står så här. Och jag bara, det här är helt orimligt för min karaktär. Men det skiter jag i och bara, hej, vad händer för dig? Nej, jag har kollat alla hemliga gånger så det har inte så mycket att göra. Ha, du! De där borta, de sa det här. Kan inte du gå och fråga dem om det? Och så ser jag plottåget komma. Och hon bara, gå mot plottåget. Ja, nu sitter jag här. Det är bra för tåget. Också att vi försöker ta lite av ett sånt kollektivt ansvar. Att så här, kika, men sitter någon och svintråkigt i hörnet? Men då bollar, liksom. Försöker göra det. Och ibland... När man har hamnat där, jag försöker ofta, det är kanske lättare när man har liveat ett tag och sådär, men jag försöker ibland bara så här. Då startar jag en egen boll som jag börjar så här. Till slut bara, den här bollen, titta vad kul den är! Nu, jag tar den här bollen! Nej, du, här, var! Det är så tvivl, men det
kanske inte så alla gånger, men blir man helt liksom utlåst så kan det också vara en lösning. Men som sagt, börjar vi alla se det här, för jag tror att många gånger är det inte att man är på något sätt har liksom ill intent, man menar ingenting, man bara ser inte att det här händer. För man är bara, jag sitter i ett kaos med bollar, jag har inte tid och jag tror att det är så. Till viss del, lite relaterat, men det handlar också om så här, vems ansvar är att skaffa sig eget spel eller att ge spel. Men om du kan visa i klädval och spelstil och sånt vad du söker för spel, så underlättar det för andra. Om du går omkring med svärd och sköld och tänker jag ska spela den här mysiga hemmaflotten, men det är ingen som ser det. Du kan förmedla ganska mycket med vad du, hur du spelar och vad du har med dig. Om du ska spela mobbaren så kan du ha vissa kläder och beteenden som förstärker det. Ibland så upplever jag som ett problem att man vet att ja, den här borde komma en boll. Den här bollen ska komma någonstans ifrån, men den kommer inte. Och då sitter man liksom lite såhär, ja, jag kan titta på en boll som liksom för att rulla den vidare. Men det är inte riktigt den bollen, alltså jag tror inte på det spelet jag skulle ha fått. Men jag kan ju rulla en annan boll vidare, men då kan inte den bollen någon annanstans och gått en annan väg. Så är det mitt problem nu att spelbollen som jag skulle ha fick. Så det är lite tror jag att vi är, alltså att vi föredrar att reagera på live. Vi tycker det är jätteskönt när någon kommer in och bara du där, bara ja, någonting händer mot mig så att jag kan ge gensvar. Men att vi kanske måste bli bättre i och med, eller med tanke på det här också, att skapa nya grejer och att agera. Och inte bara reagera på någon mot mig. Så det är ju också lite så här. Också gå till ibland och gå till Arr och kolla, hej, den här grejen borde, vet ni vad som händer med den här grejen? Vi börjar få slut på tid, hörni. Miriam? Och bara innan ni wrap-up, jag vet ni fortsätter programmet det här. Ja. Men ni som sitter på såna här stolar, de stolarna som vi plockade in, de kommer från basen som är nästa mot det hållet. Och de har snart en programpunkt, så de behöver finnas över dit. Vi tänkte förut att vi kommer nu ta lite paus. För er som vill prata mer om det här och se hur vi kan utveckla det här systemet eller säga varför det systemet är fel eller vad som behöver göras om, så är det det vi tänkte att vi ska ha någon typ av tillsammans här om typ 5-7 minuter sådär. Men vi tar lite paus först och andas. Tack!